jag är ju enbart positiv det här med utlåningar, att just för unga spelare att få möjlighet att utvecklas i sin egen takt. Klart det var lite, jag kommer ihåg, jag spelade ju nästan bara J20-hockey till att börja med också. Sen hade Karlskrona tagit av sig då att de ville att jag skulle komma dit och spela några matcher. Då kände vi, ja, varför inte liksom, hade inte en aning hur det gick för Karlskrona eller liksom hur allsvenskan var direkt heller. Men det var ju perfekt för mig, och sen direkt efter skrev jag kontrakt med Frölunda då. Och vi kom överens om att ett år i allsvenskan är det bästa för mig just nu, för att varför ska jag sitta och vara åttonde back och spela J20-hockey när jag vill spela seniorhockey liksom. Så att på den vägen var det ju perfekta för mig. Ja, för efter de där åren så blev det ju en flytt tillbaka till Växjö då. Ja. Hur kändes det först och främst att få komma tillbaka till moderklubben? Det var jättekul, så jag kände väl att jag hade hamnat lite utanför i Frölunda. Jag kände inte riktigt det här förtroendet att de skulle våga satsa på mig. Och då, det var mycket snack fram och tillbaka, så till slut kom jag fram då att Växjö är nog det bästa alternativet just nu. Så att skrev kontrakt med dem och likadant där. Vi hade en dialog och kom fram till att ett år till i allsvenskan är nog det bästa liksom. Och fick jag det då, utlåningen till Rögle, och det året i Rögle var ju helt perfekt liksom. Och samtidigt som Växjö hade ju ett jäkligt bra lag, de gick ju vidare och vann hela guldet, så att det var ju att få spela en hel säsong i allsvenskan och verkligen utvecklas och lära sig vad det innebär att spela på proffsnivå liksom. Det var ju perfekt för mig, så det var. Hur var det att liksom få se, du följde ju Växjö såklart som, ja, din precis, klubb och allt, men hur var det att få vara med på hela resan från början då, så flytta och komma tillbaka, men och se vad som hände där fram till SM-guldet, för det hände, ja, ju lite, det var grann, ju verkligen helt nytt att komma tillbaka till Växjö. Man hade ju hört liksom att de hade bra och verkligen byggt upp någonting bra, så det var ju jävligt häftigt att få komma dit och uppleva det nya Växjö-liket, om man ska säga det så då, att de är en toppklubb, de liksom, och även börjat jobba med unga spelare och ta in dem och utveckla dem och bli bättre och så. Så att det var ju inte samma Växjö jag kom tillbaka till, det ska man ju säga, men de har ju verkligen gjort det till det bättre. Mm. Men du slogs om en plats då förstås när du kom dit. När det vart då för tredje gången, eller vad man ska säga, en utlåning, var du positivt inställd till det direkt, för du hade positiva egenskaper då, eller erfarenheter av det, eller vad kände du då? Jag hade ju positiva, liksom, jag kände ju ändå att det är positivt, för jag vet att man kan få ut någonting bra av det. Sen är det klart att det kändes att, ska jag till en ny klubb nu igen och det här, och varför kan jag inte få spela med den klubben jag har kontrakt med? Men sen samtidigt, man kollade på backarna de hade i Växjö, de hade precis vunnit guld, de ville liksom, de kände väl att det är nog bäst. Och samtidigt så kände jag ändå att jag fick, när jag kom till Växjö, jag fick starta om på en ny kula lite. Jag hade varit i Frölunda i 4, nästan 5 år och sånt, och kände att nu får komma till en ny klubb, nya tränare, nytt runt allt omkring och hela den biten. Så att det kändes ändå helt okej att bli utlånad igen, fast man såklart hade velat ha kvar. Få vara med och spela upp Rögle, det var ju det året då det var, alla lag satsade ju, så att det var ju ett riktigt bra år i allsvenskan. Och menar, vi hade ju ett riktigt starkt lag också, och att få gå upp en bästa av 7-serie mot Västerås, det var ju liksom, det var det största man visste. Jag vann J18-guld när jag spelade i Frölunda i junioren, men ändå som en senior får uppleva en riktig framgång, det var verkligen häftigt att få en hel säsong och veta vad det handlar om liksom. Så det var. När fick du besked då på våren då att du skulle, alltså, var du typ säker på en plats i Växjö året in efter? Hade de gett dig de indikationerna, eller skulle, nej, du dit och slåss om det då igen? Nej, det var väl, alltså, på något sätt var det att dit och slåss med det, men samtidigt, de hade ju sagt att de var nöjda liksom, vad jag hade presterat i allsvenskan och liksom var nöjda med min utveckling. Och det gör man inför varje säsong, man kollar hur laget ser ut och vad har man för möjlighet att slå sig in och så vidare, och man kände väl själv att man hade en ganska bra chans. Och ännu liksom, man fick en hel sommarträning med Växjös fystränare och man fick lära känna allt runt omkring, vilket gjorde det ganska lätt också att komma in i det. Så att det var, man såg verkligen fram emot att till slut kunna slå sig in i SHL, och det var väl, jag hade väl alla förberedelser för att göra det också. Ja, det måste vara skönt efter de där åren då. Ja, men till slut att liksom, sen visst, det började väl lite sådär. Första matcherna gick väl inte jättebra när serien började, och jag kommer ihåg att jag hade möte med Evertsson, och behöver inte säga vad vi sa mellan varandra, men det var liksom att det gäller att steppa upp nu, för det här är SHL, det är skillnad liksom, och det gäller att lära sig det. Och sen allt eftersom tiden gick så gick det bättre och bättre, och till slut kände man sig som en, ja, men nu är jag en SHL-spelare, och därifrån har det gått vidare liksom. Ja, för skruvar man fram klockan därifrån ett år lite drygt kanske, då, ja, då är vi ju inne i Tre Kronor debuten tiden, ja, helt plötsligt. Precis. Nej, så att det, på något sätt så det rullade på väldigt bra under åren i Växjö, och jag är väldigt tacksam för att
när jag kände att jag inte hade förtroende för Frölunda, att de tog in mig och ville göra mig till en back istället och liksom verkligen lyckas där. Och sen att jag fått göra det i min hemstad och liksom klubben jag alltid kollat på är ju extra roligt.